då datorerna uppgraderats från Windows 7 till 8 eller 10 så ser det nödvändigtvis inte så bekant ut, åtminstone till den del det gäller programmen. Programmenyn finns inte kvar, men vi går till Windows startsida och här vid pilen neråt så hittar vi alla program som installerats på datorn. Om inte du hittar dem direkt kan du skriva in sökord i sökfältet och på så vis hittar du det önskade programmet.